Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Tailspin. Och vi kör vidare på bana 4. Magic House säger han, men de säger att det är hemsökt. Så att det är ett magiskt hus och det är hemsökt. Så båda grejerna. Plocka upp mer pengapåsar. Skjuta hattar som attackerar oss. Här finns det ju ganska mycket att samla. Och så att det är väldigt bra om man samlar upp dem. Så att vi även så att vi även kan köpa de grejerna till att få en extra hitpoint då. Här brukar det vara lite konstigt dock, ska jag vara ärlig och säga. För jag tycker att ibland så brukar hitboxen vara väldigt konstig med de här spökena. Där liksom, jag tycker inte alltid att jag blir träffad där, men ja, det är okej. Han vill inte bli skjuten tydligen. Och där liksom bara, nej, han vill inte bli träffad heller. Bara åk från honom. Ska vi se om han... Okej, nice. Så nu kommer vi till andra delen av banan. Jag tror att det är här vi börjar. Om vi dör, vilket vi gjorde nu också. Den här delen av banan brukar vara lite tuff för mig faktiskt. Så vi får hoppas att det här ska gå vägen. Vill ha den här pengapåsen. Vi måste typ baita de här takkronorna också så att de ramlar ner. Ja, just det, de här också nu. Det här är någonting som jag brukar ta lite onödigt smälla. Okej, det blev bara en. Påfyllt med hjärtat. Jag vill ha mer pengar, men samtidigt så är det bättre att jag inte tar någon träff. Samtidigt så är den här bossen ganska enkel också. Så det han gör är att han är osynlig typ, fast man ser händer, fötter och hatt och hans fluga då. Jag sa och lite för många gånger, men jag glömde bort att han har en fluga. Trots att det är faktiskt den, oj, den man skjuter på. Så det är vad vi ska göra. Vi bara flyger lite snett uppåt och sen så skjuter. Jag tror att den enda riktiga svårighetsgraden, eller svårigheten med det här spelet, kommer väl sen på vad heter det, sista bossen typ. Den tycker jag är ganska tuff och väldigt så här random. Job well done. Räkna ihop alla pengar vi har tagit. Ska vi se vad vi får råd med här. 134 000. Vi har inte råd med någonting än. För kom ihåg att det är den vi vill ha. Då får vi köra vidare lite till. Den här banan brukar också vara lite småjobbig. Tror jag. Det är väl den banan jag tänker på. Med den här bossen som är... Ja, den är också väldigt random. Men jag kan inte förklara riktigt varför jag inte gillar den. Men det känns som att den bossen typ är... Jag vet inte. Den är typ omöjlig att dodga attackerna och allting. Utan... Det är liksom, du måste typ ta skada medan du skadar bossen typ. Pengar, kan ta den här också. Blir attackerad av såna här som jag har glömt helt vad de heter egentligen. Typ missiler. Ännu mer missiler här med ballonger på. Pengar. Nej, det här var dumt. Det var dumt att jag offrade livet bara för den. Nu får vi game over, men det är lugnt. Vi får fortfarande börja. Vi har 3 continues. Vi borde kunna klara av detta ändå. Hoppas jag. Hoppas jag verkligen. Så vi borde... Om jag tänker rätt så borde vi kunna ta den här let's playen på 3 avsnitt. Längre än så borde den inte ta. Vi tog 3 banor i första videon. Typiskt. Och
kanske vi tar 2 eller 3 banor i den här videon också. Jätta. Visste jag faktiskt inte ens om att jag kunde få ett jätte där, men ibland känns det bara random också. Det är samma sak som med de här bonusbanorna. Jag är inte riktigt helt hype på var alla de ligger, men jag tror det ska finnas en bonusbana på varje bana, om man säger så. Inte offra livet nu för... Okej. Okay. Ja, men det är den här bossen. Jag kommer att visa varför jag inte tycker om den här. Här får vi ett extra liv i alla fall också, så att vi kommer ju liksom kunna fokusera typ på att bara köra den här banan hela tiden. Så länge vi tar det extra livet så kommer vi ju liksom kunna försöka om och om igen flera gånger. Har vi ännu mer pengar? Ska vi se. Jag vill inte faila på detta för att jag behöver alla hitpoints jag kan få egentligen. Så 3 hitpoints. Jag hoppas att det här ska räcka egentligen. Jag kan inte förklara verkligen. Ja, ni får se. Vi bara hoppas. Vi håller tummarna. Säkert för att jag är lite tyst. Nej! Och jag tror inte det var många träffar kvar där alltså. För det är det jag blir tvungen till att göra alltså. För att klara den. För att jag har ingen aning hur jag ska kunna dodga de attackerna alltså. Så det jag har liksom gjort för att klara spelet, det är liksom bara ta en massa stryk och skjuta samtidigt typ. Dodga medans du är typ osynlig efter att du har tagit en träff typ. Jag har gjort det förut så jag vet att det går. Vänta, var det inget extra liv här? Jag får inte vara ett extra liv. Eller är det där uppe? Okej, okay, då har jag nog tänkt fel då, för jag har alltid fått för mig att det typ respawnar det där extra livet, men det gör det inte då. My bad. Men jag hoppas att det här ska gå vägen. Jag hoppas det. Så ja, det ska bli i alla fall intressant att se vad jag kommer köra sen. Donkey Kong Country Returns är väl något spel som jag är lite funderar om. Men samtidigt kanske jag borde vänta eftersom... Nej, jag tog lite för många. Nej, jag tog lite för många träffar. Jag tror jag lite för snabbt. Nej, men Tare spelar ju Donkey Kong Country Tropical Freeze. Så det kanske inte är kul att kolla på två Donkey Kong-spel samtidigt. Så att... Okej. Okay. Vi får se vad jag gör. Jag har väl några andra spel ändå, så att... Ett spel som jag är lite småsugen på att spela. Och det är mest för att... Okej, okay, jag kan väl prata om det spelet. Det är Brothers, The Tale of Two Sons är det. Och det kanske är liksom så här, det känns väldigt random att spela det spelet på den här kanalen egentligen. För det första är det inte retro, sen för det andra så är det inte Nintendo. Har aldrig släppts på en Nintendo-konsol förut. Vilket man kan egentligen säga om Mega Drive och sånt där också. Jag har ju kört Mega Drive-spel, men det känns väldigt så här otippat kanske. Men jag vill väldigt gärna visa upp det spelet för att det är ett väldigt unikt spel i alla fall. Nu håller vi tummarna. Nu då. Nej, jag tog lite för många. Nej, jag klarar mig. Jag har ingen aning, men det är den där kulan som åker ner hela tiden. Den stoppar mig från att typ flyga upp ovanför och typ dodga. Nu visar jag med händerna trots att ni inte kan se, men det gör det hela väldigt mycket svårare tycker jag. Ska vi se, vi har fortfarande inte råd, men... Ja, just det. Grejen är att jag fick ju game over och då resettas pengarna. Det är skitdåligt tycker jag. Okej, okay, så vi kommer till nästa bana i alla fall. Antagligen blir det väl den här banan också. Vi tar så mycket pengar som möjligt eftersom vi har tappat en hel del. Kom igen, vänd på planet. Så.
kliar min näsa också. Okej, okay. Snabbt blev det bara. Nej, men vad har jag gjort den senaste tiden kanske kan prata utan att jag ska göra en massa ljudeffekter. Jag har faktiskt... jag har spelat... alltså Mario Odyssey har jag ju pratat om innan. Och jag har pratat om Broken Sword också. Att jag har spelat det. Jag är färdig med det nu också. Det var ett fantastiskt spel. Jag har ju spelat ettan och tvåan innan. Jag pratade lite om det där med att trean och fyran ses mest som ett sidospel. Eller sidospel, typ spin-offs kan man säga. Och... nej, så att jag typ skete det. Och det är jag väldigt glad över också. För att jag tror att det var... För jag spelade ettan och tvåan för flera år sedan egentligen. Och sen blev det att jag visste ju egentligen hur trean och fyran var. Så jag typ sköt väl lite upp det på grund av det att jag tyckte inte om stilen och det. Hade jag vetat det innan så hade jag nog spelat fyran lite tidigare. För det släpptes ändå, var det 2014 eller någonting. Och som jag sa innan, jag vet att de håller på och typ planerar för Broken Sword 6 också. Så det hoppas jag att det blir någonting av. Den här bossen är faktiskt väldigt lätt. Man står under den här stenen och bara skjuter så här. Lite som när vi gjorde, eller när vi mötte den här Magic Man, eller vad han heter. Han med hatten som var osynlig typ. Men för ni ser att stenarna typ studsar på den där stenen typ. Så att de kommer aldrig kunna träffa mig egentligen. Så. Klart. Job well done. Jag tror vi ska avsluta avsnitt. Och så kanske det blir nog sista avsnittet nästa gång. Får se. 233 000. Vi måste spara lite till alltså. För att kunna ha råd med den. Ja, vi avslutar här i alla fall. Så kanske vi kan få råd efter nästa bana. Tack så mycket för att ni har kollat på videon. Vi hörs nästa gång på Let's Play Tailspin. Ha det bra. Hej då.